Tabellettan hör vann till slut med 29-23. Vi började bra och det var jämnt, men sedan rycker de i slutet av första. Vi kämpar och försöker men kommer inte i kapp, säger Olivia Mellegård, som tycker att defensiven fallerade. Vi hade svårt bakåt och då blir vi stressade framåt. Aggressiviteten i försvaret måste bli bättre, liksom trycket i andra fasen. Mellegård, tränarens uppdrag. Sävehof har spelat 4 borta matcher på 10 dagar. Det kanske spelar in idag. Vi är inne i en period där vi spelar match var tredje dag. Det är tränarens uppdrag att se till så att vi får återhämtning både fysiskt och mentalt, men vi är vana vid det här, säger Olivia Mellegård.